Hej, då var det dags med följande kapitel, det vill säga 2.3, tillämpningar med tangens. I förra kapitlet så gick jag igenom två saker. Jag gick igenom vad tangens är, det vill säga tangens är ett förhållande mellan, om vi jämför tangens till vinkeln alfa, förhållande mellan motstående katet och närliggande katet. Och i andra delen av förra kapitlet så hade vi det att vi räknade ut hur stor är vinkeln. Om man vet två sidor i en rättvinklig triangel, det vill säga katetrarnas längder, så kan man räkna ut hur stor vinkeln. Och i det här kapitlet, kapitel 2.3, så räknar vi ut hur stora är sidorna. Det vill säga om man vet vinkeln, om man vet en sida, så kan man räkna ut den andra sidan, det vill säga den andra katetern. Jag ska ta två exempel. Det första exemplet är att det är den motstående katetern som vi inte vet hur lång den är. Och det andra exemplet är att det är den närliggande katetern som vi inte vet. Så efter det här så har du ett exempel som du alltid gör när du räknar den motstående kateten och ett exempel hur man alltid gör när man räknar den närliggande kateten. Det är bara vinklarna som ändrar och den sida som vi vet ändrar avstånd. Man har sett det precis likadant på båda två. Om vi tar i tur med A, det vill säga att vi ska beräkna ut motstående katetens sida. Om det är kateterna som gäller så är det alltså formen för tangens. Det vill säga förhållande mellan sidorna när vinkeln är 31, alltså tangens för 31. Så formen lyder motstående katet, x, dividerat med närliggande katet. Märker att vi har en ekvation med en obekant. Och helt på vanligt sätt som vi annars löser ekvationen så löser man det här. Det enda som du måste komma ihåg är att det här är ett paket, det här tillsammans är ett förhållande, alltså ett tal som du måste jobba ihop med. Du får inte dela på dem här, det går inte att skriva tangent och 31-skilt utan de hör ihop. Så nu vill vi ju ha x ensamt och det får vi ensamt genom att vi sätter väggen och multiplicerar med 10 meter. Så 10 meter gånger tan 31 grader är lika med x. Nu har jag x ensamt, då tar jag fram räknemaskinen och räknar ut att vad blir det där på vänster sidan. Här är nu smaksaka till vilken ordning man gör, men när man är säker på att man inte slår fel det här tangens för 31 vid multiplikation så kan man ju börja med att slå det. Men det är ingen skillnad. Så 10 gånger tangens för 31 är lika med. X vill vi alltid ha till vänster så jag börjar med att skriva det där. X är lika med 6,008. Ta en, 3 decimaler ungefär med, beroende på lite uppgiften. Här är det givet med 2 gällande siffror. 6,008 meter, det vill säga ungefär 6,0 meter. Så här har du ett exempel nu, en modell för alla uppgifter där det är den motstående kateten du ska räkna ut. Så går vi till följande. Här är den närliggande kateten som inte man vet. Man börjar alltid på samma sätt, det vill säga utgår ifrån tangens. Tangens för 33 grader är lika med, står vi i det här hörnet, motstående sidan, 2,1 cm dividerat med den närliggande. I första exemplet fanns x uppe i täljaren. I andra exemplet finns det nere i nämnaren. Så det här kräver ett steg mer än det första exemplet. Multiplicera igen, precis som i första exemplet. Multiplicera först med det som är nere i nämnaren. Då hamnar det över till andra sidan. Det vill säga y gånger tangens för 33 grader är lika med 2,1 cm. På samma sida som vi har y har vi nu gånger tangens. Det får jag ju bort genom att jag dividerar med tangens för 33 grader. Så bakom väggen dividera med tangens för 33 grader. Var noga med att du glömmer det här gradertecknet för det betyder någonting annat om du skriver tan för 33. Då 33 är ett tal och inte en vinkel. Så till vänster blir det då när vi tar och dividerar med tangens för 33 blir det y. Och till höger 2,1 cm. Dividerat med tan 33 grader. Variabeln ensam på en sida, allting annat på andra sidan. Dags att ta fram räknemaskinen. Då slår jag in 2,1 dividerat med. För att få det helt klart rätt det här så ett säkert sätt är att använda sig av parentes. Men räknemaskinen borde klara av det. Och jag skulle rekommendera att efter att du har tittat på den här filmsnutten så slå in både A-fallet och B-fallet med räknemaskinen och titta att du får samma svar. För det är onödigt att ha det sen som kastar man och gör allting annat rätt.
Det vill säga 2,1 dividerat med, här kan man ta parentes, måste inte, det går utan det, utan 33, parentesen slut, är lika med. Det går också att slå bara 2,1 och ta 33. Räknemaskinen borde klara av det. Så y är lika med 3,233 och så vidare. Nu är enheten centimeter. Så ungefär 3,2 centimeter i den närliggande kateten. Nu har du två stycken modeller för hur man alltid räknar ut motstående kateten, om man vet den närliggande och en vinkel. Och hur man räknar ut den närliggande kateten, om man vet ena vinkeln och motståndarsidan.